Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Ja, Thomas, det blev en bra trip ner till Skåne. Vinster över både Rögle och Malmö. Hur ser du tillbaka på matcherna? Poängmässigt, som du säger, blev det bra. Det blev 5 poäng på de matcherna. Rögle-matcherna är vi mest nöjda med. Tyckte vi gjorde en bra match. Och var egentligen var förtjänt av 3 poäng där. Malmö-matchen, ja, lite ganska jämnt första perioden. Vi har lite flyt som får in 1-0, 2-0. Sen har de ganska mycket chanser i andra, men... spela av tredje på ett bra sätt. Så tredje perioden är den bästa i Malmö. Men den matchen är vi inte riktigt nöjda med. Men 3 poäng, ändå starkt. Trots att man inte riktigt är på topp. Och vad är ni mest nöjda med? Är det liksom farten och aggressiviteten? Ja, alltså första matchen är vi nöjda med hur vi hanterar det. Det vi har pratat om, att försöka jobba hårt, pressa hårt, åka mycket skisk och hjälpa varandra i, och ge motståndarna så lite tid som möjligt. Det gjorde vi stundtals i andra matchen också, men ja, det räckte till 5 poäng och det är vi glada för. Men det gäller att analysera rätt och försöka komma tillbaka till vad vi gör bra, helt enkelt. Och göra det igen. Ser man till de 4 senaste matcherna så har vi väldigt få insläppta mål. Och det känns som att både målvakter och utespelare hjälps åt. Ja, nej, men det ena leder väl till det andra, antar jag. Så att, spelar vi bra högt upp i banan så får man mindre emot sig åt andra hållet. Så att, det så är det. Vi väntar 3 stycken hemma matcher i rad och vi börjar med Växjö. Tankar motstånd? Ja, vi tar väl bara den. Det brukar inte vara så lyckosamt att börja lägga för långt fram i tiden. Men det är ett lag som har spelat bra på slutet och varit jämnast och bäst i serien på senare tid. Så att det är en tuff motståndare, men vi har bra självförtroende och gör vi rätt saker så ska vi kunna hota dem. Skada på Pontus Schelin mot Rögle. Spelar utan honom, gick bra mot Malmö. Han blir borta ett tag. Tankar kring det? Nej, vi har 6 backar nu som vi kör med och får vi se hur det artar sig. Men det gick bra mot Malmö och vi hoppas att alla håller sig friska och kör på samma sätt.